är bland det sjukaste jag har upplevt alltså. Ljudet av den här maskinen. Allvarligt. Ja men sådär, vi står här med Johan. Johan och Johan. Vi ska kolla lite maskiner och fordon som ni har. Som man känner igen från annat, men den här ser lite annorlunda ut va? Ja, vi har ju lite modifieringar och krav, även vi. Ja, som vi har ju standarden så är det ju en vanlig Volvo L90 F-modellen i detta fallet. Fast som vi ser direkt så har vi ju modifierat med en splitterskyddad hytt istället. Så ja. Den är ju tung i sig. Så den är. Och ja, maskinen i övrigt är ju ganska lik en vanlig maskin men vissa tillägg. Men det som egentligen påverkar det är ju att sikten i den. Just det. Så vi kan ju hoppa upp och... Får man hoppa in och kika? Jajamän. Ja. Åh jäklar. Vad är alltså... De här är tjockt då? Ja det är tjockt. Och det är ju plåt runt och som man ser runt om så har vi ju inte samma syn neråt. Nej precis, för man är ju van att ha fönster hela vägen ner. Så man ser ju inte riktigt vad man gör men man har ändå rätt god syn i dem. Ja. Dock så är det lite brytningsfel i rutorna så att man kan lura sig på det. Man ser det inte ja, så här nu men nej, precis. när man kör med planerskop eller likartat så kan det vara lurigt. Men nu är och likadant sikten bakåt är ju egentligen obefintlig. Ja exakt, där blir det ju ingenting. Men har ni... Ja precis, det sitter ändå en backkamera på den. Och det fungerar ju till det som vi har. Vad använder ni liksom den här maskinen till? Är det liksom allt möjligt? Det är en hjullastare och den här går på maskinplutonerna i huvudsak. Och maskinplutonerna då, det är ju vår fältarbetsförmåga som vi säger men det är ju en entreprenadförmåga egentligen. Ja. Så att, men du sa det lite innan, ni är som Försvarsmaktens entreprenadföretag lite grann. Liksom. Precis, vi löser ju de flesta uppgifterna. Gott om hjullastare, grävmaskiner, lastbilar. Och kompetensen där sitter, sen har ju andra förband också men det är ju här det är mer koncentrerat. Så vi har, sen har vi ju väldigt bredd på det och det kommer vi se lite under dagen vad vi har med oss. Men om man jämför oss med det civila så vi är ju i stort så är vi inte lika duktiga förare men vi har lite andra maskiner och lite andra verktyg som kanske inte är alltid standard på det. Till exempel då väghyveltillsats på denna. Det är ju inte det när man ser riktigt dagligdags i det civila för då har man väghyvel istället. Nej, precis. Så att våra saker ska klara lite mer. Kanske inte till det bästa standarden men att de ska klara att göra sakerna. Så den här går ju till exempel på en pluton då, som ska kunna bygga skogsvägar med en relativt hög hastighet. Just det. Men den här påbyggnaden är ju minst sagt tilltagen liksom. Vad ska den här klara av? Vad ska den här kunna stå emot, den här maskinen? Ja, det är ju splitter och direktriktad eld. Alltså vanlig finkalibrigt. Det ska den klara. Den är det man i folkmun säger skottsäker liksom. Ja, vi sitter i en skottsäker hjullastare just nu. Väldigt många olika nivåer på skottsäker och skottsäker. Men den ska ju klara väldigt mycket. Så den ska. Och därav så har det blivit lite extra vikt på dem också. Vet du hur mycket vikt man har byggt på den här? Det vet jag egentligen men inte i huvudet. Så jag inte har. Men det vill minnas att det är runt något ton extra. Ja, just det. Som det är. Så han blir ju också lite mera, han blir ju lite mer topptung. Ja, precis. Han blir lite mer vältbenägen. Men vi kör ju oftast inte i sådana tillfällen där vi är på de gränserna i alla fall. Nej. Men är det något mer än själva hytten man anpassat då? Eller är det just hytten för att liksom, operatören ska vara säker? Ja, det är ju hytten som har varit. Resten är ju oskyddat i sig. Det finns ju också sådana maskiner där hela maskinen är skyddad för att klara dem. Men det blir så mycket extra vikt. Så här har man fokuserat på det viktiga då, föraren, att han ska kunna arbeta säkert. Och får man då ett skott i motorblocket då är det ju så. Då får man ju byta den sen. Men det är ju standardgrejer, det är ju det som är huvudsaken. Vi ska ju kunna reparera så mycket som möjligt civilt. Det är ju där reservdelarna finns. Och L90-lastare finns ju rätt med både kompetens och utrustning överallt. Så det är ju det vi försöker leva på så mycket som möjligt. Och det är lätt att få tag i reparatörer som inte är specialutbildade också. Ja, precis. Desto mindre man ändrar.
Sen är det ju, i och med att den är splitterskyddad så har vi oljskiktfästen på. Just det, så man vill inte behöva... Ska vi hoppa ut och kolla? Jajamän. Man vill inte behöva hoppa ut och byta slangar mitt Nej, i. gärna inte. Och detta är ju utrustningspaketet som vi har som standard till varje lasta av de här modellerna. Då är det ju planerskopa, storskopan, pallgafflar och en lyftarm. Det är också en lyftarm som inte ser helt vanlig ut som de civila lyftarmarna, men det är ju lite för vår verksamhet att den passar bättre till de lyften. Just det. Vad kan ett traditionellt, ett vanligt lyft vara? Vad kan det vara för någonting man lyfter? Det är mycket brodelar som det är. I och med det vi håller på med så är det mycket balkar och sådana saker. Sen så blir det ju allt som behöver lyftas i ett lyft, så att då är det ju en bra utrustning. Den används jättemycket. Med då teleskoputskjut, så att det är lite svårt. Specifika saker vi gör, det är inte så mycket, utan vi är ju som allt annat, det beror på arbetsuppgifter. Så det gör. Men däck och sånt där, allt annat är liksom standard kan man säga? Standard vätskefyllda sajpade däck. För att vi ska slippa lägga på kedjor så mycket. Sen har vi ju snökedjor till alla hjullastarna som vi har med oss. Men det är de här däcken som går året om liksom? Det är det. Och sen är det vissa militära saker som det här. Det är ju, vi använder ju våra kopplingar till allt. Det har ju annars en släpvagnskoppling. Men nu så använder vi samma koppling för att vi ska inte behöva ha flera reservdelar. Aha. Så kan man ju byta den. Det är lite eran standard på koppling? Ja, den det där är ju lite blandat, för den finns ju på alla släpvagnar. Just det. Sen så att man inte använder alla stiften i den till detta, Nej, precis. Då blir det så, men då har vi ju en sån. Så att vi inte har med oss fler reservdelar ut. De här slangarna som hänger och går in i hytten? Torrluft, det är ju för att bespara materialen helt enkelt. Så att detta är ju torkad luft, istället för att köra torrbollar i så försöker vi förvara all material här för att då helt enkelt livstidsförlänga. Aha. Då de inte körs med varje dag så blir det ju att då kan de bli stillastående både kortare perioder eller väldigt, väldigt länge när de ställs i förråd. Ja, just det. Då så håller man uppe kvaliteten så att vi inte får rost, mögel och sånt. Ja. Så det är... Ni tänker på så mycket saker. Det är enorma pengar som blir förlorade om man inte gör detta. Ja. Så det blir... Och det är därför vi har materialen längre än många andra. Ja. Vi måste ju köra dem länge för att de får inte mycket körtimmar, men de får ju ålder på sig. Precis. Men de får många förare, så att de måste ju ha det så bra kvalitet som möjligt och de ska alltid vara beredda att användas. Ja. Det är spännande. Det här var första stoppet. Vi har väldigt mycket maskiner och grejer att kolla på idag. Så jag tänker, vi får inte nörda in oss. Jag skulle kunna kolla på den här hela dagen. Men vilka är ni då? Är ni militären? Är ni försvaret? Är ni armén? Vilka är ni? Ja, liksom? vi är ju militärerna i Försvarsmakten och armén är ju försvarsgrenen. Så att, och vi är ingenjörregemente, så vi är ju ingenjörsdelen i det. Ja, just det. Och då är det ingenjör till att bygga saker och inte till att räkna på saker. Nej, precis. Ska vi kolla vidare? Kan vi göra. Vi kan ju gå vidare till nästa motsvarighet när vi pratar lastare. Den här såg om möjligt ännu mer skottsäker ut än förra. Ja, det är den. Den är ju tyngre och ännu mer specifik. Det andra är ju ett civilt fordon som vi har byggt om till vår förmåga. Denna är i huvudsak byggd till militär verksamhet från start. Det finns lite olika varianter, men i grunden så är det en JCB. Ja. Och det är ju de som bygger den till oss. Det är amerikansk standard, så att en del saker ser ju inte så svenska ut längre. Nej. Men det är ju en JCB. HME, traktorgrävare med då fokus på att gå snabbt. Den gör ju med lätthet 80 km i timmen. Den här? Så den transporterar sig för egen maskin. Så den behöver inte någon tillskott på hjullastare eller något sånt. Den är ju ännu svårare att se ut i, så vi ser att den är mer skyddad och sämre sikt. Man ser geometrin på lastar och det är ju lite annan fokus på. Det är väldigt mycket, det är väldigt, avståndet mellan ruta och skopa blir ju väldigt långt. Ja, och sen så, som vi ser så är den ju amerikansk med, så att detta är en av få fordon i Sverige med en multiskopa. Det är ju huvudverktyget för denna, så är det ju multiskopan. Okej. Och
Det finns ju fördelar med det med. Då har den med sig mer möjlighet att göra olika saker, men den har ju också gått i kapacitet kraftigt när det gäller volymer. Men multiskopa, vad är det då? För när du säger multiskopa, då tänker jag på en skopa som man använder för att ploga snö med. Ja, nej. Det är ju det här som amerikanerna älskar. Det är ju schaktblad, skopa och grip i samma. Aha. Nu står det väl ingen som är lös här. Men man ser ju att kolvarna här, de gör ju att vi kan ju öppna gapet. Så har man ju en förmåga till att gripa saker med ja, där så. Ja, precis. Bakkanten. Just det. Så den kan man ju öppna. Just det. Sen så drar man upp den helt så blir det mer schaktblad av den. Aha. Låg kapacitet, men det blir en schaktförmåga, för vi ser ju slitstålet som går här nere. Och sen så har vi då som skopa, så vi kan ju också ta i grushögar genom att helt enkelt ta som en gripskopa igenom. Men resultatet är att den är väldigt, väldigt tung jämfört med en vanlig skopa. Ja. Så vi tappar ju kapacitet på det. Men mer möjlighet att röra sig då. Ja. Men 80 blå, har du kört en sån här? Nej, det har jag faktiskt inte. Det är väl ett av de få fordonen jag inte har kört hittills. Och sen så bak så har vi ju standard grävarm. Också där med diskutabelt till sikt till sida. Denna har ju IR-kamera så den kan ju gräva helt nedsläckt mitt på natten. Jaha. Med de begränsningar det är som att gräva med en kamera. Det blir som att spela dataspel, man tappar lite djupseende och det. Men den har ju full förmåga att köra och hantera det även på natten. Den har krabbstyrning, den har fyrhjulsstyrning och fjädringen som man höjer och sänkbar då när han går i vägläge eller i terrängläge. Aha. Så därför han står så låg nu, för han är ju sänkt fullt. Ja, och det är för att få stabiliteten när man kör så snabbt. Precis. Och då styr han ju normalt. Sen ut i terrängen så kan man krabbstyra eller fyrhjulsstyra. Aha. Vad kan en... Ja, det är väl samma där då, att de fordon ni har ska vara väldigt multi liksom. Samma fordon ska kunna göra väldigt mycket saker. Men vad kan en sån uppgift för den här vara liksom? När man, men nu ska vi ut och gräva här där ingen ser liksom, mitt i natten. Det är ju lite mer frontnära. Ja. Den har ju högre hastighet så att den kan följa med de förbanden som är långt upp då, så snabbt och smidigt som möjligt. Den har en hög skyddsgrad för att kunna vara där framme där det är en sån miljö helt enkelt. Men då har fått nedgå lite i kapacitet. Vi kommer ju kolla på den andra motsvarighet lite senare som är mycket större och tyngre men med andra begränsningar. Det finns något som är ännu värre än den här eller? Mycket. Mycket värre. Okay. Mycket större. Men den är ju byggd för att vara ganska nära och då får man ju som allt annat, man kan ju inte få allt utan då får man ju nedgå lite kapacitet. De andra hjulastarna har en högre skydd än en vanlig hjullastare men lite högre kapacitet då. Ja, precis. Sen har vi helt vanliga, så helt rena hjullastare också. Ja. Och de nyttjas på andra ställen, i bakre lägen, logistik, sånt där man inte riktigt förväntar sig att det ska vara så farligt. Nej, precis. L90 det är ju huvudfordonet som vi har just nu ute på plutonerna. Sen har vi de andra lite mer på bredd men det är mer enstaka. HME är också ett sånt breddfordon som vi har ute i lite större mängd och nyttjar mer. Och sen till på maskinplutonerna då. HME ingår ju inte i maskinplutonerna i normalfallet. Vad heter den? HMEE. Ja. Vad står det för? Jag tror det är High Mobility Engineering Excavator. Jag är inte Bra helt namn. säker på det sista. Amerikanskt så att då gör de så. Ja, just det. Och här har vi ju en helt vanlig standard Volvo-grävare i grunden. Men vi har gjort samma sak som på hjulastarna. Vi har satt på en splitterskyddad hytt. Men vi ser ju att det är en annan dörr på nu och det är bara för att spara materialen. Så istället för att ha den här tunga, stora eller splitterskyddade dörren så har vi en vanlig dörr. Jaha. Men är det så på alla eller är det någon som har? I huvudsak ja. Okay. Men de går ju snabbt att byta. Likadant har vi på de andra så kan vi sätta en vanlig dörr på hytten. Så att, för den blir så tung och så jobbig att handha. Precis. Så det sliter på grejerna i onödan. Så att om den här ska ut någonstans där det behövs, då bara byter man dörren då helt enkelt? Ja, och det gör ju att de splitterskyddar kan vi inte köra med öppen dörr. Så då måste man alltid stänga. Så att det blir så mycket vikt som är i rörelse annars. Precis. Så att därför byter man gärna dörrarna på dem. Just det. Grunden är en vanlig grävare men vi kan också fjärrstyra den. Så vi kan ju koppla på fjärrstyrning på ventilblocken som man kör med radio. Så det är ju lite speciellt. Ja, verkligen. Men har ni någon kamera då som ni liksom håller koll på?
Ja, ärligt talat vet jag inte. Jag har sett det en gång, men jag har inte kört de här speciellt mycket, så jag själv har inte gjort det. Nej. Men jag vet att förmågan finns till det, och det är ju för att då också komma ut ännu längre från om man håller på att gräva där man vet att det är miner eller bomber. Så då kan man ju då komma ut så att man är skyddad som personal. Ja, precis. Men är det en sån uppgift som en del av maskinerna här gör, just att ta hand om miner till exempel? Ja, speciellt de splitterskyddade så är inte ta hand om dem, men hjälpa till i arbetet. Till exempel gräva fram någon typ av ox, alltså någonting som inte har exploderat, en flygbomb till exempel. Den måste ju grävas fram så att någon kan ta hand om den. Då är det ju sådana här maskiner som får vara där framme och arbeta. Ja, i övrigt så är det ju standard möjlighet till rot och tilt, planerskopa. Verktygsracken som vi har är ju de här. Jaha, det här liksom detta tillhör ju en maskin. Redskapspaketet till en maskin, eller? Och den lyfter vi med S-fästet. Så kan vi ta allting i ett grepp och lyfta på när vi ska köra iväg någonstans. Jaha, men här har vi en planerskopa, en tandskopa, en källkrok. Dieseltank, liten. Just det. Och lite andra tillbehör, kättingar och grejer. Just det. Sen har vi även någonstans stående så här gripverktyg, alltså rivningsgrip och klipp och kross till dem som vi kan ta med oss. Så att vi har ju hela verktygsfloran, och sen så får man ju nyttja det som behövs. För vi vet inte riktigt vad som behövs. Nej. Det är ju den här rullande entreprenadfirman för att kunna lösa så mycket uppgifter som möjligt. Men här, det sitter ändå rotortilt och vanlig grip på. Nu sitter det där, men det sitter ju också i snabbfäste då. Precis, ja, allt. Och det är det här, är man någonstans där man behöver nyttja och ha en hytt som är säker, då faller det lite grann på om man måste gå ut och börja koppla slangar. Liksom. Precis, så att det vill man ju ha där när man håller på med arbetet. Så det är ju en god förmåga, en ganska lagom storlek, möjlighet att lasta på de flesta av våra lastfordon och släp. Och det är ju det vi vill ha, så vi vill inte vara för stora, för då blir det mest bökigt. Nej, det är liksom en balansgång mellan att vara mobil och ändå ha rätt storlek på grejer. Liksom. Och det blir ju ofta hamnar vi inte i sådana tillfällen vi behöver en 30-tons grävare. Det är ju alltid fint att ha, men den blir ju lite bökig. Vi står ju inte ös och grusgrop på det sättet, så vi behöver någon större, utan vi behöver ju göra allt. Då behöver man ha lite vikt bakom också, så det blir lite effektivitet i den. Men både 90 och den här då, den kan ju servas och repareras om något skulle gå sönder av den civila delen. Hur är det med den här specialaren då? Det är ju rätt mycket standard civilsaker under den, men just hur det är byggt är ju lite mer specifikt militärt. Så där kanske en civil mekaniker hade ju rätt ut det. Så att det är ju inte kärnfysik på det sättet. Utan, däremot så kanske man behöver ha med en av våra mekaniker för att stötta med vissa saker. Just det. Som standard så sköter ni er själva, men man har ändå tänkt till att om det är liksom ett skarpt läge och de här maskinerna är ute och jobbar någonstans och något går sönder och något behöver bytas, då ska det finnas delar att hämta från det civila. Det är lite så man har tänkt. Liksom. Och det går ju igenom i hela fordonsparken. Då slipper vi ju ligga på ett reservdelslager, utan vi kan ju hålla ett normalhögt lager och sen så nyttja de civila då. Och det är även dagligdags, bara vi är ute och kör. Får vi ett haveri på en lastbil ute på stan, så kan vi ju nyttja vanliga verkstäder och få tag i reservdelar även där då. Istället för att behöva plocka från våra egna lager. Så det finns ju en god tanke bakom det. Nu har vi sett 1, 2, 3. Hur många fordon har vi kvar? Mängder. Det finns otroligt mycket att titta på. Ser du dig som militär eller som maskinförare? Jag är väl tyvärr i huvudsak militär nu för tiden. Men det är ju maskinerna som lockar in mig här, för att det är det som är så specifikt här vid. Ja, just det. Och kattpillarna här har vi också. Jäklar. Men jag har ju alltid haft ett maskinintresse. Och teknikintresse i sig, och då är detta en ypperlig plats att vara på. För här får jag ju väldigt mycket teknik och maskiner som jag inte hade kommit åt i vanliga fall. Och i och med att allt har någon typ av specifik uppgift, så blir det ju mer intressant också. Men om man leker med tanken att jag står inför att göra värnplikten och jag är sugen att köra maskiner.
då kan jag också söka mig hit för att få liksom kombinera de två sakerna. Ja, absolut. Och så där har vi utbildat mängder och man behöver inte ha någon grund till det. Det är ju vår specialitet att utbilda vem som helst på att köra. Ja, precis. Och det är ju ytterst få gånger vi inte har lyckats med det. Ja. Så det behöver man inte vara orolig för, utan hela utbildningsprogrammen är ju upplagda för det. Så att vi förutsätter att man inte kan något när man kommer hit. Och kan man någonting så är det en bonus. Just det. Då kommer man längre och även då så kommer man ju få ta till sig av saker. För att det är mycket som vi utbildar på mer i detalj. Att vi ska hålla grejerna rullandes. Ja, precis. Som man kanske inte lär sig annars. Men mer körtimmar kanske man får då mer på en firma. Precis. Här har vi ju bandschaktarna. Här har vi några stycken också. Även de finns ju splitterskyddat. Ja. Självfallet som allt annat. Den här är inte det, men den här är det, va? Den är det, ja. Det här är ju fräna maskiner redan innan de blir gröna och splitterskyddade. Men... Det är det. Vinsch, det är ju också något som inte är jättevanligt på de civila fordonen. Ja, precis. Och det är ju för att vi har även här multiverktyg då. Vi har även möjlighet att sätta källkrok på de här. Men du, alltså det här är en ganska krallig vinsch. Ja, den är ju ganska rejäl. Det är den. Och det är ju ingenting här som är lätt verksamhet. Nej. Utan det är bättre att ha det så stort som möjligt. Och även här då är det en avvägning på storleken på maskin. För att den ska vara transporterbar. Men den är ju ganska liten som som schaktare i sig. Vad är det, en D6? D6. Ja. Och det är primärt är det ju, vikten är ju en sak, den kan vi komma undan på mycket, men vikten är ju en sak och bredden är ju en stor sak. Ja. Vi vill inte lägga tid på att köra den separat med schackbladet någon annanstans, utan den ska ju komma så här. Och nu ligger vi ju precis under polisbilsnivån egentligen när vi kör körningen. Just det. Och där har vi också lite undantag när vi gör sånt, så att vi kan ju transportera denna ganska enkelt utan att ha massa tillförda varningsbilar och det. Just det. Utan vi klarar oss med egen personal till, men vi kör fortfarande med varningsbilar. Precis. Men ni har lite dispenser så för vad gäller transporter? Bred liksom. och lång last och lite extra tyngder så har vi standarddispenser som vi får köra. Som gör att det blir mycket lättare, så att vi behöver inte göra det här jobbiga arbetet när vi ska flytta en sån här maskin, utan då så vet vi att vi håller oss inom rätta gränser och sen så kan vi bara transportera den. Så att det är ju det som finns en baktanke till allt. Vad kan en arbetsuppgift för den här maskinen vara? Allt möjligt? Men... Allt möjligt. Rasmassor, skogsvägar. Där det finns nytta till den. Men det beror på. Vi kan ju bygga större planer också till om vi ska ha något upprättat fältsjukhus. Där man behöver en lite bättre stor plan. Men när jag har varit med så har vi pratat skogsvägsbyggnationer. Just det. De här skyltarna, där står det 30. På hjulastarna stod det någonting annat. Vad är de siffrorna? Det är vikterna, men det är inte ton utan det är en annan omräkning för att vi ska veta vilka vikter som de klarar att köra på broar och vägar. Aha. Och hur tunga de blir. Och det är en uträkning om det är band, om det är hjul eller vilka avstånd och så här. Så det kan vara, så det beror lite på vad det är för marktryck och sånt där också? Eller? Ja, det blir ju egentligen det. Så att det kan ju vara att den är en rätt kompakt maskin så den kanske då ökar lite i dens vikt så att säga. Eller i klassningen jämfört med en väldigt utdragen maskin då som kanske egentligen väger lika mycket. Just så påverkar den olika. Så att det är i närheten av tonnen eller totalvikterna, men det är en annan uträkning. Så här ser vi att den splitterskyddade är ju 30 och den andra är 28 i MLC. Ja, precis. Och det är ju Military Loading Class. Just det. Vad är det här för någonting? Minborr. Vad sa du det? Minborr. Minborr? Ja, det är en borrkrona. Så sätter vi detta på antingen HME eller hjullastaren. Vi kan även sätta den på grävmaskinerna. Och så är det ju egentligen ett jordborr. Men det är en specifik storlek för att hantera våra standardminer. Så istället för att gräva för hand så kan man åka med maskinen och borra mängder av hål i asfalt, betong. Men är det när ni vill sätta ut en mina eller när ni vill ta bort en mina? Nej, när vi vill lägga ut miner så använder vi den. För att helt enkelt bli mer effektiv. Ja. Och hur långt? Ja, det är ju... hur djupt vill man gräva ner en mina? Så här, mycket mer är det ju inte. Aha, det är inte så. Men vi har ju möjlighet att göra han till ett jordborr så vi kan skicka han
mycket längre och det är ju de här andra. Detta är ju en vanlig jordbrukstona istället då. Om man ska sätta några, vad kan det vara, stolpar det kan ju vara eller pålar eller något sånt. Ja, precis. Huvudsaken används till, det hörs på namnet, det är minborr. Men även här så finns det ju att har vi ändå utrustningen så ska vi tänka till på vad vi kan behöva. Ja. Så tillse att vi det känns som att det är som med allting. Den här kan göra det, men den ska också kunna göra det och det och det. Och den ska funka på den maskinen, men också på den maskinen. Och det är ju det som blir det, att nu ska ju denna funka på 3 helt olika typer av maskiner. Ja. Så här har vi ju fästplattan så vi kan sätta den på där är till grävaren, ja. Precis. Och här har vi till att bära han med hjullastaren. Yes. Och sen så då bygger man om denna ramen till att kunna bära den. Ja. Och sen har vi lite verktygsfack med reservdelar och det som behöver följas med och instruktionsböcker. Allt det här är ju färdigt så att det ska fungera i en enhet till allt. Men det är väl lite så det blir. Ska man vara så pass multi på allting som ni ska, då är det också svårt att bli jättebra på en grej. Ja. Eller hur man ska förklara. Ja. Vad gäller redskapen liksom. Det blir ju lite så med maskinen också. Redskap och personal och allt är med. Ja. Vi kommer ju aldrig bli proffs på någonting. Nej. Vi gör så mycket olika. Och det är ju det vi ska vara proffs på istället. Att kunna tillämpa rätt metoder och rätt utrustning på ett så effektivt sätt som möjligt. Just det. Så att det är en lite annan fokus på det hela. Har vi något mer här att kika på eller? Nej, det mesta av det har vi nog sen. Är det här de små grejerna vi har sett? Ja. Okej. Det är det. Detta är det som vi numera kallar lätta maskinplutoner. Det här var lätta maskinplutoner, yes. Ja men du, då tycker jag att vi åker vidare då mot de lite tyngre grejerna, eller? Det gör vi. Nu har vi hittat till de lite större maskinerna. Ja, det har vi. Och nu pratar vi väldigt specifika arbetsuppgifter i just detta fallet. Och då kan vi börja titta på broläggaren. Och det är de här maskinerna jag håller på med dagligdags. Detta är mitt område. Okej. I grunden så är det rätt tydligt att det är ett stridsvagnschassi. Ja. Det är en gammal stridsvagn som man bara byggt på broläggningsutrustningen på. Ja, just det. Vad är den baserad på för? Leopard 2. Så det är ju våra gamla stridsvagnar som vi hade en gång i tiden som har blivit ombyggda. Jag tänkte säga, är det lite som, man vill hålla det lite enkelt också, för att om motorn på den här skulle haverera så man vill kunna lösa det med ganska enkla medel. Och eller? detta är ju byggt på ett sådant sätt så att motor och växellåda det är ju ett paket. Och det byts i den här vagnen väldigt snabbt, så det byter man på en halvtimme. På en halvtimme? Så allt sitter med snabbkopplingar. Och det är ju syftet i det att man inte ska behöva felsöka inne i motorutrymmet då, utan man lyfter upp motorn och stoppar ner en ny och sen kan den rulla. Okej, men alltså en halvtimme för att byta motor och låda på den här. Och då, sen skickar man iväg det så får man någon annanstans då kolla vad som är fel och sen tillbaka. Så kör man den, för att man kommer inte åt det hela, man ser ju lite ovanifrån men man kan inte komma åt vid sidan och under så gör någonting i alla fall. Nej. Har startmotorn gått sönder så måste du lyfta motorn och då kan du lika gärna lägga i ett nytt paket. Just det. Och så kan den fortsätta med sin uppgift. Precis. Tar man allting, är det uppifrån då? Uppifrån, här bak någonstans? Så det är ju, motorn sträcker sig fram hit. Ja. Så är det ju hela denna luckan här så är det motor och växellåda som ligger i ett kompakt paket. En 48 liters V12. Vad sa du nu? 48 liter. Det var en V12, dubbelturbo. Inte jätteimponerande mycket effekt men om man tittar på storleken. Det är 1500 hästar. Ja. Jag tror det är ungefär men hyfsat bra vridmoment. 6,5 något sånt tror jag det ligger runt. Fortfarande så går det att trimma den mycket mer. Det går att skruva upp den jättemycket mer om man tittar på volym och allt det. Ja. Men den är ju strypt istället för att ha tillförlitligheten. Den ska vara driftsäker. Ja, och den ska kunna äta lite vilket bränsle som helst. Just det. Hade man vetat exakt kvaliteten på dieseln så hade det varit en sak. Men den ska ju kunna hantera allt. Men om man är ute någonstans, motorn havererar på den här. Man skruvar upp luckan. Kan det komma typ en sån där bepansrad L90 då? Med kran? Nej, den pallar inte med det. Den orkar inte det? Nej, det är ju 6,5 ton väg i paketet. Oj! Så att, men en kran, det är ju det vanligaste man har. Ja, precis. Bärgarna har ju en kran som är byggt för att ta detta. Men det är bättre med en annan kran. Eller i bästa fall kommer du in inomhus och kan ta en travers. Just det. Men det går ju att lyfta med det mesta. Men det blir ju i och med att man får ett avstånd till lyftet. Och det är ganska bra precision på lyftet. Det är ju glidskenor och sånt jag lägger upp och ner. Men man vill ju göra så enkelt som möjligt.
Så, men den sitter ju i snabbkopplingar. 2 kylarkopplingar till värmen. Det sitter ett gäng elkontakter. Det sitter 4 bultar underifrån och sen så 2 bultar till drivningen. Sen lyfter den. Sjukt. Så det är smidigt. Ja, verkligen. Så det finns ju en god tanke bakom det. Men vad är allting på den här då? Det är någon slags, ser ut som en bom nästan till en grävmaskin. Som... Ja, det är ju läggarmen. Det är ju där vi matar upp bron. Vi ser ju broarna här bakom. Detta är ju de små broarna vi har. Ja, det är de här. Okej. Han lägger upp dem och har ovanpå. Sen så matar han ut det så att det blir det som en gungbräda. Så hoppar man ner stödbladet. Och så blir det hela vagnen motvikt. Men vadå, bron ligger på de här. Uppe på dem? Precis. Och sen så när man lägger ner den så är ju brospetsen här ute. Och den kan jag använda 1 eller 2 stycken 14 meters eller så en 26 meters bro. Och då matar den ut 26 meter i 2 delar, kopplar ihop och fortsätter mata ut. Så det är 2 13 meters bitar då. Ja. Och det är ju rätt imponerande. Ganska enkel teknik i sig men väldigt imponerande att se. Jag känner, jag fattar inte riktigt hur det ser ut. Kan vi lösa med en bild? Jag tänkte säga, det måste nästan. Vi gör det, vi klipper in en bild på det nu, hur det ser ut. Så och det är ju 2 stycken till en sån här vagn. Och så är det två personer? Ja, föraren sitter ju där och vagnschefen i den holken. Förare där, ja. Och vagnschef. Och det man ser, det är ju egentligen... Det är detta. Det är vad man har att titta ut med som förare. Aha. Så det är ganska trångt där inne. Ja. Men det är kameror och grejer eller? Ja, man får ha ett visst kamerastöd, speciellt i läggningen. Men under körningen så använder man ganska lite kamerastöd. Okay. Utan det handlar om att lära sig köra helt enkelt. Det är en känsla. Men hur avståndsbedömer man då? Hur långt, hur mycket bro man måste lägga ut? Liksom? Det finns lite olika varianter. Antingen så får man ju mäta upp så man har en punkt så man vet innan att man ska lägga bron där. Eller så har vi ett lasinstrument så vi kan mäta. Okay. Det beror på lite noggrannheten, var i vilken vinkel. Men det gör inte så mycket om man lägger en, vad sa du, 14 meter? Det är den korta bron eller? Det är den korta. Det gör väl inte så mycket om man lägger en 14 meter bro över någonting som egentligen behöver vara 6 meter? Nej, det finns ju inga alternativ. Nej. Man har då 14 eller 26 meter, det man har att välja på. Sen så kan, när vi lägger den så är det ju oftast med väldigt stor precision. Ja, okay. Krigsmässigt så kan vi lägga den med lite mindre precision, men övningsmässigt så måste vi för att materialen ska hålla. Just det. För det är ju, vi övar ju med de grejerna vi ska ha i krig och då kan vi inte köra sönder dem nu. Hur ofta övar ni dem på att använda de här grejerna? Ganska ofta. Under utbildningstiden så är det ju väldigt mycket körning. Då är det ju bara körning i 17 veckor egentligen med de här. På olika fall. Körteknik, läggning och hur man nyttjar det i det stora hela. Och sen så får man ju underhålla lite därefter. Det blir väldigt varierande. Det är mycket varierande verksamhet. Men hur är det om man liksom jobbar här då? Ska vi säga att jag jobbar här och jag är broläggarförare. Då är det bara det jag gör. Eller får jag hoppa runt då mellan olika fordon för att jag ska kunna lite av allt möjligt? Ja, det är ju lite skillnad. Är man värnpliktig, då är det ju bara den här man hinner med under den tiden. Och man hinner egentligen bara med en av befattningarna i så att man är förare eller vagn. Man breddutbildar men man har en specifik. Det är vad vi hinner med. Och sen så, men är man anställd så det är fortfarande detta som är ditt huvudverktyg. Men det kan ju vara en massa annan verksamhet. Nu precis har vi utbildat den här besättningen som vi har anställt på denna. Har vi utbildat på det som står bakom då. Som en komplettering till dem. För att de hör ihop med varandra och plutonen ska kunna flytta det. Och det är ju transportsystemet till broarna. Just det. Men det är det jag tänker också sen om det skulle vara ett skarpt läge i verksamhet, då är det lite dumt att bara, men vi kan inte lägga någon bro idag för Kalle är sjuk. Det finns ingen annan som kan köra liksom. Utan man måste ha det att man ska kunna vara lite multi och kunna med. Det är den bästa världar och vi som är heltidsanställda får ju oftast en breddning i kompetens. Så att vi kan flytta folk på ett helt annat sätt. Men i värnpliktsförbanden så då är det ju en befattning man har. Just det. Men det är ju det som är styrkan hos oss, att vi har ju flera kompetenser. Och det här är själva bron den lägger då? Detta är ju en av brotyperna. Och det är ju 2 broar då. Nu har vi satt ihop dem för transport men den kan ha bägge på taket.
Jaha, den kan ha båda två? Den kan ha bägge de på. här liggandes. Okej. Och det blir ett ganska stort ekipage ser man ju då, Ja. på automatik. Ja, Den är ju 3,50 bred som den är och cirka 55 ton i tomme. ja. Så att med bägge broarna på så är den uppe och naggar på 65 ton. Just det. Detta är ju ett mer specifikt bygge. Ja, nu är vi inne på lite nästa nivå på lastbilar också. Här blir, Ja. här blir det inte en lastväxlare längre utan här blir det tungtransport. Nu är det ju en dragare och denna fungerar som en tungtransportsdragare också. Ja. Men dennas huvuduppgift är ju att köra de här. Ja, Inte så tungt i sig. Nu är det ju halvlast på denna. Vi kan ju lägga på en 26 meters bro. Då går han upp i höjd istället men samma längd. Så det är ju ett ganska avancerat ekipage att köra runt på. Det kan vi inte säga annat. nej. Som smalast är vi ju 420. Som smalast 420? Som smalast. Det förutsätter för vi lastar med broläggaren på. Ja, Och då gäller det att man lagt denna helt rakt. just det. Annars blir vi ju bredare och vi är ju en stor fyrkant. Men den här kan dra, eller transportera den också? Ja, med en annan påhängsvagn. Ja, men då får man inte med sig broarna? Då Eller blir det kan... inga broar med. Men Ja, där har just vi det. andra dragare till som gör detta. Så att de här Ja. går ju, detta är deras huvuduppgift. Ja, Och det är ju ett specialbygge från grunden. Så vi ser ju att vi har ett breddbart bord så att den är ju specialbyggd för att ta broarna. Ja, och vi just kan det. även justera broarna när vi har lagt på dem. men en bro är, vad sa du, 420 eller? Ja, den blir, när den ligger här så blir får man räkna på 420. Ja, Bron i sig är ju lite smalare. okej. Men kan man, när man lägger bron, är den byggd så att den är den bredden eller går det att justera bredden på bron när man lägger den? Nej, det är originalbredden detta. Ja. Sen kan vi ju i undantagsfall när den ligger på här så kan vi ta bort mittbitarna på broarna och trycka ihop dem lite. Men det är ju mycket arbete och då så blir den ju i delar här istället. Men det är därför vi också har hydrauliska bord. Men bredden på den här räcker för att ni ska kunna transportera era fordon över liksom? Men det är ju inte mycket vingelmål. Nej. Banden är ju 3,50 på den och den är 4 meter som vi kör bra bredd på. Så att det gäller ju att veta vad du gör. Om den här kommer ut någonstans, du har 2 broar liksom lastad och klar där uppe. Hur snabbt går det att få ut en bro? Den ligger på ungefär 4-5 minuter. Oj. När du är på plats. Sen så är det ju lite komma på plats. Precis. Och det här är lite längre men det är någon minut fram och tillbaka. Ja. Ligger kanske mellan 6-8 minuter på 26 meters bro. Ja. Så det är ju ganska snabbt. Det är ganska snabbt. Och hur fort kan den här köra då? För egen maskin liksom? Ja, 75 i alla fall. Oj! Ja. Ja, jäklar. Men det är stålband med gummiklackar eller? Ja, det är det. Och det har ni hela tiden eller Det har plockar vi. ni bort dem någon gång? Nej, det vi kan göra är att vi kan ta bort gummipadsen och sätta snökryss istället. Gummi och snö blir ganska halt i kombination liksom. Ja, det blir det ju. Och i gegga så blir det ju inte mycket driv heller. Nej, precis. Så då kan man ju slå in Där ja. kryssen istället så biter de ju ner bättre. Dels biter de genom is och sen så också i gegga så blir det mer paddeleffekt i det hela. Just det. Precis som ett grovmönstrat däck. Men annars är det rätt bra grepp i gummit. Ja. I många fall bättre än ett stålband. Ja. Och det sliter ju mindre på bandet, det blir dämpning men framförallt så tar vi inte sönder vägarna. Nej, just det. Ja, den här kan du köra, det ser man ju bara på golvet här. Ja. Att det ser inte alls... Så här hade det inte sett ut om man hade kört in och ut en grävmaskin med stålband. Utan Nej, här blir det väldigt skonsamt mot underlaget ändå. det blir det. Liksom. Det blir ju en väldigt stor skillnad. Ja. Och det är, marktrycket är inte speciellt högt, det är 10 ton per kvadratmeter. Jaha. Vad vägde den här pjäsen 55 som den står. utan broar på? Liksom? Just det. Och vad väger en sån där bromodell mindre då? Den väger 5 ton stycket. Okej. Nästa pjäs då? Till den stora. Den är ju samma grund. Det är ingenjörbandvagn 120. Den är byggd på samma som... Ja, det är samma, det är stridsvagnschassi. Ja, just det. Och det är ju därför de hör ihop också. Det är för att det ska vara så mycket gemensamt med dem som möjligt. Men mycket mer ombyggd. Man ser ju linjen här var stridsvagnen har gått. Det är ju den här linjen. Men här är det ju inbyggt mängder av förmågor så att detta är ju motsvarigheten till HMEN som vi har på band istället. Just det. Men
större vagn, mer förmågor, mer vikt, mer skydd. Och likartad arbetsuppgift fast ännu längre fram då. Därav det mera skyddet och vikten som behövs. Precis. Och det är ju egentligen då som sagt en stridsvagn som vi har byggt om, kapat hela nosen, lagt dit ett schaktblad. Och det är ju en av huvudförmågorna, så är det ju schaktförmågan. Just det. Höj- och sänkbart, tiltbart och kan skeva i sida, men inte åt det hållet. Ja, just det. Och ganska vettig schaktförmåga. Ja, det är det. Det ska vi förhoppningsvis titta på sen. Ja. Men det finns lite som trycker på, om man säger så. Det finns ju både rörelsevikt och motor bakom. Ja. Är det samma motor i de här två, eller? Det är det. Så de är ju bytbara med varandra. Så det är ju schaktbladet och den kan vi bredda ut här nu. Det här är ju breddbart som vi lägger ut utanför när vi ska schakta för att få ut massorna lite bredare, men kunna dra in nu så att vi inte blir för breda på väg. Vid transporten, ja just det. Och sen nästa så har vi ju en grävarm mittmonterad. Så att den här är okej. Så den ligger ju längs med där nu. Ja, det är den som ligger bak över hela maskinen, eller? Precis. Så den ligger ju i centrum där på hela vagnen. Precis, där. Aha. Här ser man ju in lite bättre. Den ligger över hela liksom. Ja, och det är ju transportläge. Ja. Motsvarar en 20-tonsgrävare, ganska jämnt. Styrka, räckvidd, skopstorlekar. Räckvidden är lite sämre på grund av att vi har ett schaktblad i vägen då. För den här, även om du kan snurra med, du jobbar med den armen framåt i regel. Liksom. Så det blir ju ungefär som en traktorgrävare att arbeta med. Det är absolut inte som en vanlig grävare för att man sitter ju annorlunda. Ja. Och huvudgrävområdet är ju i den här. Och då sitter man ju bakom armen och ser, så man ser ju inte det här området. Nej, precis. Där har vi ju grävskopan i huvudverktyget. Vi har en rivningsgrip även här och en liten klipp och kross på andra sidan. Där har du en grip, ja, precis. Och det är oilquick-fästen även på detta. Ja. Och detta kan vi ju köra nedluckat med kamerastöd och byta. Aha. Och det är ju samma sak där. Vi har ju oilquicken på grund av att vi ska kunna vara nedluckat, för att det är ju ingen idé att springa ut och koppla hydraulslangarna. Nej. Används till del. Det är bra verktyg i sig, men i huvudsak så är det ju schaktblad och grävskopa. Invändigt så har vi 2 vinschar. Så att vi har även bärgningsförmåga, en god bärgningsförmåga. Och det är det vi ser som kommer här. Så att vi kan koppla dubbel fyrpart, så vi är uppe någonstans 80-90 tons dragkraft. Oj. Men det var här kan det komma ut en vinschvajer, eller? Ja, för trumman ligger här inne. Okej. Vi har god kapacitet i bägge vajrarna så att vi kan köra ganska fina och avancerade bärgningar faktiskt med den. Och sen har vi då självklart förmågan till att fixa till marken, fältarbete som vi kallar det. Det vill säga gräva ut, schakta till vad vi behöver på plats. Ja, precis. Är det så att är det en väg där en lastbil har vält, då kan det finnas en anledning till att lastbilen hade vält då. Och då kan man med den här maskinen också bygga upp den banken som har satts eller vad det kan vara. Liksom. Fixa till det eller bära fram stockar, lyfta av utrustning. Så att det är ju inte, det är en tillika uppgift, men det är inte en huvuduppgift. Utan huvuduppgiften är grovt fältarbete. Ja. Det är inte någon fin hydraulik i den överhuvudtaget. Och man ser inte riktigt vad man gör. Man kör mycket på känsla. Var sitter man och kör då? Där uppe. Ja, där är 3 luckor, eller? Jajamän. Så här har vi en man till extra i vagnen. Ja, just det. Men föraren gör ju allt. Kommer man upp så man kan kika lite, eller? Det gör vi. Föraren sitter där. Här är föraren, yes. Sen är vagnschefen här och här bak har vi skytten. Skytten? Ja. Vi har en vapenstation som är där under. Aha, okej. Men det är väl mer uppgift till att vara andra förare än att vara skytt. Ja, just det. Så de är alltid utbildade på samma. För att kunna rotera personalen och egentligen kunna köra dygnet runt. Just det. Men när man sitter här då och luckan är stängd, då är det de här små liksom... Jajamän.
Då ser man ingenting. Nej. Inget nära vagnen. De här ser man ju på längre avstånd. Men vad är det? Är det typ som en spegel eller vad är det för någonting? Ja, det är snarare som ett periskop. Okej. Så det är ju en dubbelspegel i den. Men det är ju för att få ner så att huvudet inte behöver vara här uppe i den här höjden. Ja, precis. Och skyddet är till. Det är inte så mycket finlir med den här utan den här... Nej, det är spett och släggarverksamhet. Vill man ha något fint gjort så hämtar vi de andra maskinerna. Ja. Och det är ju då de kommer och fixar till det. Men det finns ju inte, det är få hinder som står i vägen för denna. Vi öppnar och stänger en väg extremt snabbt. För det är så mycket kapacitet i vagnen. Men stänger en väg, kan det vara att ni helt enkelt vill... Ni gräver av hela vägen liksom? Ett stort hål så att inte stridsvagnar kommer igenom. Just det. Eller något annat för den delen. Ja. Och det spelar ingen roll om det är asfalt eller vad det är utan ni... Ja, det går. Ja. Det flyttar på sig. Okej, vad kallade vi den här för någonting då? Ingenjörbandvagn. Ingenjörbandvagn. I normaltal ING-BV. BV. ING-BV, ja. Och sen hade vi broläggaren, lite broar. Och sen var den där lätta maskinparken då som vi kollade på innan. Precis. Är det något mer som ni har här liksom i verksamheten eller? Det är ju gott om lastbilar. Ja, precis. Väldigt mycket lastbilar till allt. Till att flytta maskinerna, till att hjälpa till i maskinerna. Ja. Och all annan transport är också det. Det är ju vad vi har. De här går ju ihop med bandvagnskompaniet så att detta är ju bara band egentligen allting som går här. Ja, just det. Och HME-erna går ihop med pansarterrängbilarna. Så att de har ungefär samma rörlighet. Precis. Nu har jag fått på mig ett kroppsskydd här. Det känns betryggande. De håller på att packa ihop här så vi ska ut med den här ING-BV:n, hette den tror jag. Ingenjörsbandvagnen. Vi kommer åka en liten terrängbana här på området och sen ska Johan visa lite grann på grävegenskaperna som den här maskinen har också. Sjukt taggad på det här. Så maskinmässigt, det där var bland det fränaste jag upplevt tror jag. Det hoppas jag. När den här pjäsen dundrar förbi alltså. Det är liksom, det känns i bröstet. Det är ju rätt mycket massa som är i rörelse. Ja. Och mycket effekt och mycket energi som är på plats. Jag åkte med en bit nu när vi körde ut här. Och din uppgift nu då, vad blir den? För du kommunicerar lite grann i korsningar, att det var fritt i korsningar. Och du kollar bakåt när man backar och sånt där liksom. Du är lite så... Ja, men min uppgift är ju att vara ett andra par ögon egentligen till föraren. Ja, precis. Och leda vagnen vart vi ska ta vägen och vad vi ska göra. Går det att jämföra med att köra någonting annat? Alltså det här fordonet? Det skulle jag inte påstå. Inte annat än inom fordonsklasser, stridsvagnar eller likartat. Men nej, du har ingen sikt. Du får lita på din egen förmåga. Och sen är den är extremt lättkörd för sin vikt. Ja. Det är ju inte som att köra en lastbil på 65 ton. Den arbetar i lådan. Det är helt andra saker som händer. Det är som vilken automatlåda som helst. Och enorma mängder effekt. Ja. Men jag har varit ju förvånad över hur mjukt den går ändå över så pass
liksom dålig terräng eller vad man ska säga. Ja, det gör den ju. Den sväljer ju väldigt mycket, liksom, både fjädringsmässigt men också liksom att den bredden på, eller längden på banden gör väl sitt också. Liksom, Ja, det gör på maskinen. Man drar ju ut så att enstaka hinder gör ju inte så stor påverkan, för fjädringsvägen är ju där och fjädringen är ju väldigt bra i sig. Ja. Och den är ju byggd för att gå så jämnt som möjligt chassit och det är ju från stridsvagn, det är inte specifikt till oss. Nej, precis. Det är ju snarare så att det är en nackdel för oss att vi har så bra fjädring. Just det. När vi ska arbeta med den, för det blir gungigt och svängigt. Det kommer vi se sen. Men det är ju en fördel nu när vi transporterar oss och vi kan då hålla den hastigheten som vi har utan egentligen gå sönder. Ja. Du bandar ju inte iväg med en 20-tons grävare i det här tempot. Nej, men hur fort gick det nu då på ett ungefär liksom? För det marschar på ganska bra ändå. Mellan 20 och 40. Ja. Och det är väl ungefär det han orkar köra i sån här terräng. Ja, just det. Men sen är det ju inga problem att komma upp uppåt 80. Nej. Men då behöver han ju lite mer till att komma upp där förbi 40. Då börjar det gå tungt. Det är ju rätt mycket rullmotstånd i banden. Just det. Det här är ju vad vi räknar för denna vagnen som lätt terräng. Ja. Vi kan ju köra mycket, mycket tyngre och svårare terräng. Ja. Hur är det med liksom träd och sånt där? Det är bara... De flyttar på sig. det svarar, det märks knappt när klipper. En sån här tall så hör man väl att det krasar, men det märks inte i vagnen. En sån här, alltså det är ändå ganska ordentliga träd. Ja, det är ju 20-30 cm diameter. Ja. Det märks inte. Just det. Så att de flyttar på sig. Och det är ju det som blir det farliga med. Man märker inte om man kör över en bil med denna. Nej. Så att där blir ju säkerhetsaspekten igen att, och skulle det vara någon som har fingrarna i bandaggregatet så märker man det absolut inte. Nej. Så att, och det är där liksom din roll kommer in mycket också. Uppsikt runt fordonet och radiokommunikation liksom i korsningar och sådana grejer. Jaha, men nu har vi kollat lite grann i terräng och så ska vi... Man glömmer ju bort att här sitter ju faktiskt ett grävaggregat också. Ja, det är ju därför den finns. Ja. För att bara köra fram och tillbaka, det kan vara som helst. Ja. Men då, vi ska kolla lite på hur man kan jobba med den också då. Det ska vi göra. Då har vi tagit oss till lite mer ett övningsområde, så nu ska de visa hur själva grävdelen funkar på det här fordonet. Det glömde man lite bort där när vi körde i skogen, att det är ju faktiskt ett grävaggregat och en skopa på också. Så det ska de visa lite grann nu. Så den är väldigt snabb i hydrauliken. Det är väl det man slås av. Den kommer fram, det ser ut att vara lite så här seg och klumpig maskin, men den är väldigt snabb. Och det tog inte många sekunder förrän att få fram själva grävaggregatet heller. Från att det låg bakåt i transportläget till att börja gräva. Det gick ju väldigt fort.
Nu har de fällt ihop grävaggregatet igen och ska köra lite grann med schaktbladet och visa hur det funkar. Något jag brukar fråga så här i slutet av mina avsnitt är ju vad är det som är roligt med att jobba med det här då? Men jag vet inte. Jag tänkte jag vet inte om jag måste fråga det den här gången. Ja, nej, det är väl det mesta. Svårare än så är det inte. Nej. Men alltså något som slår mig är ju lite grann farten på själva hydrauliken. Det går ju väldigt snabbt att komma fram och ut med grävarmen och börja flytta material liksom. Det var ju en väldig fart på, för det ser ut som, kollar man så här så tänker man att ja, det där är någon halvklumpig maskin, men det är ju en väldig fart på liksom själva grävarmen och det också. Ja, det är det ju, men det är inte så mycket finlir i den som synes. Att precis. Det är ju rätt grovvuxat arbete, men det är ju det att det går ju att köra helt och fint och plana till det, men det är ju få gånger vi behöver det. Det finaste vi gör det är när vi lägger inför bron. Då håller vi oss inom 5% lutning. Okay. Och det är ju rätt svårt att göra. Då måste man skära i marken för att just kunna bestämma att man gör det här. För annars känner man inte vad man gör. Nej. För det finns inga hjälpmedel i vagnen i övrigt. Nej. Utan det är ju synen, och synen är begränsad. Det är ju mycket av det här som man gör en rörelse och sen väntar man på att skopan kommer. Som nu när jag la igen så fick jag ju gå ut med skopan längre för att se. Här finns den, här kan jag hitta markkontakt och sen får man arbeta efter det. Just det. Så att det går ju att göra mycket snyggare och mycket bättre arbete med detta, för just nu så är jag ju kraftigt ringrostig. Men det är väl en tillräckligt god lägsta nivå ungefär vad den klarar. Sen går det ju att köra väldigt mycket bättre. Men det är mycket mer träning i denna än vad det är i en grävmaskin till exempel. För där ser man precis vad man gör, man har en annan känsla i hydrauliken. Det är mer kontinuitet i hydrauliken, även ifall den är byggd på samma sätt så är det ju i grund och botten så är det ju en stridsvagn. Och det följer ju med. Och sen det svåra här, det blir också någonstans, vad ska man säga då, att det är sikten som är begränsad och liksom avståndsbedömning och allt sånt där blir lidande av det liksom. Det blir det ju. Man ser ju inte riktigt var man är i och med att man har inte hela alltet. Man ser inte var man är nere i gropen riktigt. Schaktningen så försvinner ju i fjädringen. Och man är ju så stark så att i detta materialet så är det för mjukt så man känner inte riktigt om man tar eller inte tar till så att överfyllnadsskydden då börjar arbeta. Och sen nästa så är det ju att använda backkamera för att se hur det ser ut bakom en. Men de har ju redan passerat 12 meter innan man börjar se en tendens till det. Det går och det är fullt möjligt att göra det så här plant som det är nu. Det är ju där nivån är på en besättning. Och det kommer man upp till om man arbetar några timmar med det. Men sen till det här riktigt finliret då är det många timmar. Nej, sjukt kul att få se alla grejerna ni har och se dem jobba lite grann också. Det var ju betydligt mycket värre och mer än vad jag hade trott att det skulle vara i alla fall. Ja, då har vi ändå bara skrapat lite på ytan. Här finns mycket mer och mycket mer saker och mycket mer
variant av vad vi kan göra. Nu har vi bara flyttat lite sand. Ja. Det är ju annat att se en hel bärgning till exempel. Ja. När vi är inne i det. Eller kombinationsarbetet med denna och broläggaren och alla runt omkring. Vi är ju aldrig själva på platsen utan det är ju alltid väldigt mycket som händer på platsen. Men det är mycket så praktiska övningar som ni kör tillsammans också så eller? Ja, vi har ju ingen nytta till att vara själva. Nej. Sen så är det rent funktionsmässigt så att vi övar på att gräva ett hål, det gör vi ju själva. Ja. Men var det hålet ska vara, till vem och varför, då är det många inblandade. Då är det ju mängder. I stora övningarna så är det ju tusentals som bara står och väntar på det här momentet. För att vi ska vara färdiga, då måste man ju vara duktig på sitt jobb. Det är lite av ett krav. Annars så dör man. Det är också sanningen i det hela. Vi finns ju längst fram av en anledning. Och försvinner vi så då är det ingen som kommer igenom. Nej, precis. Nej, spännande. Får tacka för titeln. Jaha, det var så lite så. Ha det.